locket lades på. Så det blev aldrig någon utredning överhuvudtaget. För 35 år sedan avskrevs det som en olycka. Nu kommer sanningen fram. Jag har haft en fruktansvärd hemlighet i mig, va? Jag måste få berätta. Och Leif berättar den dramatiska historien om julmordet på den italienska ambassaden i Stockholm. Och så kastar han sig över ambassadören och börjar hugga vilt i honom. Polisen gjorde med att inte anmäla. Han sa att det inte skulle gå till åtal. Varför tas inte våldet mot kvinnor på allvar? Polisen svarar på kritiken. Välkomna till säsongens sista Veckans brott. Och det börjar ju lacka mot jul nu. Ja, det gör ju det. Ja, har du varit så snäll så att du får några julklappar? Ja, ja. Det är ju så nöjd med snälla barn och fred på jorden. Ja, det räcker långt. Mm, mm. Men du ska faktiskt få tips om hårda klappar lite senare. Okej. Okay. Mm. Men vi börjar ikväll med tragedin i Newtown i USA i fredags. 20 barn och 6 vuxna sköts ihjäl i en av de värsta skolmassakrerna i USA:s historia. Och nu har president Obama också fått nog och lovar förändring. We can't tolerate this anymore. These tragedies must end. And to end them we must change. I really think that something has to be done about gun laws and security in schools. What could be done? You know, I really don't know. I guess I'm just looking for our government and officials to really get involved and to keep our children safe. In the coming weeks, I'll use whatever power this office holds to engage my fellow citizens, from law enforcement to mental health professionals, to parents and educators, in an effort aimed at preventing more tragedies like this. Ja, Leif, vad krävs för att förhindra nya massakrer? Ja, förhindra är en sak, men att minska dem, det är något annat. Och det finns ju mycket starkt och direkt samband mellan tillgången på vapen och speciellt vissa typer av vapen, som halvautomatvapen som man brukar använda i sådana här sammanhang, och mängden sådana här händelser. När vapenmängden ökar så ökar den här brottsligheten. Mm. Och nu förs ju diskussioner i USA om att inskränka rätten för människor att ha automatvapen. Mm. Tror du att Obama vågar och kan stoppa det, införa det? Ja, den diskussionen har förts i drygt 200 år i USA. Ingen annan har ju lyckats med det. Så att, men visst, det är säkert går att genomföra vissa mindre begränsningar. Men att radikalt ändra på den här situationen, det tror jag inte han är mäktig. Men om man gör en lagförändring, hur skulle det fungera i praktiken? Skulle man kunna få amerikaner att lämna in sina automatvapen? Kan nog bli väldigt svårt i vissa delstater, så skulle man nog helt enkelt tvärvägra att göra det. För att vapenkulturen är så stark och levande och den finns i människors hjärta. Mm. Det är svårt att förstå det där som svensk. Ja, vi har ju samma vapen här i landet. Förekommer i åtskilliga tiotusentals exemplar då. Innehålls av folk som har fått licenser beroende på att de är jägare eller ägnar sig åt målskytte. Så att även här finns förutsättningar att vi har någon sån där liten avsikommen skolelev som kommer från ett hem med vapenintresserade föräldrar och tillgång på den här typen av vapen, och så en dag så får han kortslutning i huvudet, och då kommer vi att få en första svenska skolskjutningen här i landet. Vi har haft en tidigare, men den
den gick inte alls så långt, utan den avstannade på ett mycket tidigt stadium. Mm. Nu tänkte jag att vi skulle ta upp det här fallet. Mm. För 35 år sedan så avskrevs det här som en olyckshändelse. Två pojkar, Kai och Christer, de är vänner, de är också nära släktingar, de leker i skogen. Och det slutar med att Kai hittas död i en bäck. Och nu har Christer bestämt sig för att berätta sanningen. Kai var en... Det är min syster och så. Vi hade väldigt bra relation. Alltså. Vi lekte tillsammans ofta. Och han var en riktigt bra kompis, om man säger. Vi blev nästan som... Ja, vi kan säga vi blev som bröder. Va? Sen så då liksom hände det här fruktansvärda för 35 år sedan. Som gjorde att allting blev förändrat. En stor tragedi som splittrar allt. Det är någonting som man har ju tänkt liksom, varför? Kaja var min storbror och vi var väldigt tajta, var vi. Han var 3 år äldre än mig. Nej, jag kan inte. Jag har inte misstänkt att det var en olycka, utan vi har väl alltid misstänkt att att det har hänt någonting annat, va? Vi hittade på mycket, va? Alltså mycket bus, mycket skoj. Och sen så var det så att vi hade en kälke där uppe i skogen som vi skulle, så vi kan gå och hämta den. Och sen så gick vi rätt över en öker där, va? Vi skulle gå bort till, ja, vi hade en koja där då, va? Som vi hade byggt. Vi skulle se ifall hur det var med den och sånt. Va? Och, kommer vi till den här bäcken. Det börjar med skoj. Va? Vi börjar liksom så här. Va? Sen eskalerar detta. Va? Och det bara blev så. Va? Det blev lite tuffare, hårdare och hårdare. Så, va? Och, det blev sluta med att vi åkte ner i bäcken bägge två. Och, sen vad som hände där, då slog det över. Jag bara liksom... jag är skyldig till hans död. I allra högsta grad. Jag fattar inte. Jag får inte in det riktigt, faktiskt. Det är ju min systers son. Pojken som gjorde det här, hans anhöriga ringde hem till oss. Och vi var här på platsen efter 4-5 minuter. Pojkens ena anhöriga kommer ut och berättar då att det är för sent. Pojken som gjorde det, han var långt in i skogen. Och man får inte förhöra en påg. Och mamma och pappa, de förstår inte vad som händer. Vad är det som har hänt? Alltså. Nu ligger Kai här på bäckkanten här då. Och pappa han gör då konstgjord andning på Kai direkt här. Och då spyr han utav det. Och... Kai, han har ju varit död under lång tid då. Fick smällar alltså i sova, i skallen i. Jag förstod att jag hade helt enkelt haft ihjäl min syster. Efter någon timme så kommer mamma och pappa hemifrån lasarettet då. Och ja. Där fanns ingenting att göra. Den meningen glömmer jag aldrig. Alltså det har jag aldrig gått att sörja under alla de här 35 åren. För det har funnits, alltså ovissheten har funnits där för den här familjen. Så har jag ju liksom, jag burit det här i så många år. Va? Pojken han hade inte en chans att berätta. För efter 30 minuter efter hans anhöriga fick reda på det så var polisen på plats och locket lades på direkt. Alltså. Han hade aldrig en chans. Locket lades på. Så det blev aldrig någon utredning överhuvudtaget. Det pratades aldrig om den här eller händelsen i familjen eller på något sätt. Det fick inte nämnas någonting.
Jag vet inte om de har låtit nåd gå före rätt. De tyckte kanske att det var lugnast så. Jag vet inte. Ja, det är jag som har liksom, vad ska man säga, hållit igen där. Va? Alltså, jag har varit, vad ska jag säga, rädd. Är det rätt ord? Rädd. Jag hittar på, jag vet inte vad det kommer, men jag hittar på en lögn. Hur det hade gått till. Och då, i stort sett så behövde jag bara säga ja och nej. Va? Det fanns trådar då, helt klart. Och vi ska komma ihåg det att pappa och mamma kom och så grova anklagelser att pojken hade dödat Kai. Och det gjorde de i ett mycket tidigt stadium. Redan efter några dagar. Det var ingen som satte press på mig. Jo, Kajs pappa gjorde det. Men han fick tydligen ingen backup. Han fick ingen stöd, verkade det som. För han var väldigt nära. Pappas egen förundersökning, den stämmer idag till 95%. Det är det som är det hemska i den här berättelsen. Och det är fan att man ska behöva vara sin egen utredningsman för det första. Men vi var tvungna till att dra i trådarna. Eftersom inte det var någon annan som mäktade med det så att säga. Alltså jag vet egentligen inte hur det är att leva och vara fri. Jag har inte haft modet. Jag var feg helt enkelt. Eller rädd. Då har jag försökt att ta det på andra vägar. Va? Ja, det kan vara till exempel att man försökte en gång. Men det var mer drog på hjälp. Tog några för många tabletter. Som pappa brukar säga, han sa så här att gjort är gjort. Att man ska älska, glömma och förlåta. Och det har vi väl, vad ska man säga, tagit med oss lite grann i den här historien. Jag har haft en fruktansvärd hemlighet i mig, va? Jag måste komma en dag att jag får berätta vad som verkligen hände. Efter många år så samlar jag mod att åka upp till den här pojken, idag en vuxen man. Och vi åkte hit och då berättade han vad som hade hänt. Det kan tyckas simpelt och enkelt att en människa erkänner en så grov gärning, men den är obetalbar redan för hela familjen. Och framförallt för pojkens egen del. Va? Han har ju... Det är en annan människa idag. Det ska vi komma ihåg. Av någon konstig anledning så kändes det bra. Den här familjen här, de har ju stöttat mig fruktansvärt bra, alltså genom det här. Jag trodde inte att det skulle bli så. Jag har aldrig tänkt så i de tankarna. Vårt andra frågetecken idag och har ställt under alla år, det är varför inte det gjordes en förundersökning. När det finns så, alltså det är tecken, grova tecken på att det inte har gått rätt till. Jag tror att om det hade blivit en riktig utredning så hade inte jag behövt att bärt på det här så tungt i alla fall. Va? För då hade jag fått säkert ut med sanningen då. Varför blev det aldrig någon riktig polisutredning? Jag tror att det berodde på den här kopplingen till hans två år äldre kompis. Att de var så små. Antar att man bara hade hittat offret under de där omständigheterna. Då är jag övertygad om att man hade inlett en mordutredning. För att det här ska man inte kunna missa. Tror du att polisen förstod att Christer var skyldig till Kajs? Nej, det är jag inte alls övertygad om. Att de förstod. Mm. Men yrkesmässigt kvalificerad polis som såg en liknande händelse idag, han skulle säkert reagera. Det är ju ändå väldigt känsligt där med när barn dödar barn. Var det ännu mer känsligt då på 70-talet? Ja, det har alltid varit känsligt. Det är fortfarande känsligt. Men den spontana reaktionen var nog just att man trodde på det man sa.
och det räckte. Va? Och så tog man den lätta vägen ut. Och det fick ju ytterligare konsekvenser som är väldigt långtgående. Då, att dels har vi en 11-åring vars liv avslutas för gott när det händer. Och sen har vi en 13-åring som förlorar 35 år av sitt liv tills han själv då orkar resas upp och göra ett personligt avslut. Men det är mycket olyckligt. Hur pass vanligt är det med såna här oupptäckta barnamord då? Ja, de är med säkerhet betydligt fler än de upptäckta, för att de upptäckta kan räknas på ena handens fingrar. Men på vart och ett av dem så går det långt mer än 100 under samma tidsperiod. Fall av barnolycksfall, som det kallas för, med dödlig utgång. Och det är klart att det lämnar utrymme för ett betydande mörktal, kanske i storleksordningen 1-10, när vi kommer till fall av den här karaktären. Det låter ju oerhört dramatiska siffror, tycker jag. Ja, det är inte så konstigt. Jag tycker de låter högst rimliga. Istället för 5 så skulle vi då under en period på de senaste 50 åren ha haft 50. Mm. Det vill säga ett per år. Senast var det ju förra året. In på ett vanligt dag så ska du få se hur våldsbenägda ungarna är. Det är ju inte så konstigt att lek går över styr och att det ibland slutar på det värsta tänkbara viset. Mm. Så sen som förra året så hände det ju i Ljungby, en 4-årig pojke som dog där. Men om det då är någon som går runt och vill erkänna ett gammalt mord. Ja. Vad ska de göra då? Vem ska de vända sig till? Ja, polisen vill inte ta i det. Va? För att, det är ju deras, i någon mening, deras skuld också. Så det undviker man så långt man kan. Och det finns ingenting som gör att man kan tvinga dem. Utan det får väl bli på det här viset då, att man vänder sig till offentligheten, så att säga, i det här fallet ett tv-program eller en tidning kanske. Du uppmanar att de ska vända sig hit alltså? Ja, eller börja med att berätta det för de närmast berörda, alltså offers anhöriga. Mm. Och sedan så kan man då välja hur man sen ska göra offentligt. I och med att det är väldigt viktigt i den här läkningsprocessen då. Mm. Ja. Du, nu är det faktiskt dags för säsongens sista fråga, Leif. Ja, precis, ja. Om professorn är redo? Ja, det är jag. Det är du? Ja. Jag har här en fråga ifrån Cecilia. Hur många poliser ingår i en polispatrull? Ja, det varierar. Alltså, i Sverige är det numera så, vilket är väldigt ovanligt, att man kan ensam patrullera. Det är mycket sällsynt, eftersom alla poliser som är ute och patrouiller, franska, betyder att man traskar omkring, alltså är ute då på gator och torg och sådär. Det är högst ovanligt att man gör det ensam, eftersom man vill ha sällskap när man ändå går där. Och sen kan det ju sträcka sig uppåt då, så det kan bli väldigt många. Men en polispatrull kan alltså vara en polis? Ja, det kan vara en polis, fast det är mycket ovanligt. Enmanspatrullering, och det tycker inte facket om av en massa skäl. Och vad det egentligen handlar om är att det är ganska ensamt att gå där. Mm. Så hur många brukar det vara? Ja, det brukar ju vara 2, det är det normala. Men det är inget som hindrar att man är betydligt fler än så. Då så skriver Sven Eriksson så här. Det är tur att jag har det, så att det blir någon ordning på de här ganska... Ja, långtgående, inte särskilt upplysande förklaring. Ja, det är härligt att du har förstått det. Ja, det tog ett tag. Vad menas med tungt beväpnad polis? Ja, det är mycket oklart också faktiskt. Alltså, polisens standardbeväpning, det är ju då i yttre tjänst, va? Kriminalpolis och sådär, de föredrar ju att slippa gå beväpnad. Men det är ju då det nyss nämnda tjänstevapnet, pistolen, batongen och så då sprayen däremellan. Mm. Tungt beväpnad polis, det, vad man skulle mena med det, ja, det är att de har särskilda förstärkningsvapen då, beroende på att situationen är speciell. Va? Och vad är det för vapen då? Ja, det kan vara automatvapen exempelvis. Man har ju sådana vapen inom polisen och de får man ju då plocka ut i vissa speciella situationer. Får alla poliser bära dem? Det är ingen som bär dem. Eller använda dem då? De finns i närheten utifrån att. Mm.
Alla får naturligtvis inte använda dem, men av de ordningspoliser som är yttertjänst så är jag säker på att flertalet har den utbildning som krävs för att man ska få använda. Mm. Då har vi också en fråga ifrån Thomas i Skövde. Mm. Vilken är den bästa förhörstekniken? Ja, det är när man tar tid på sig, va? Och inte försöker lägga ord i munnen på folk. Och de sämsta förhören är där att när man ser dem där i utskrift så ser man direkt att det här är ett riktigt uselt förhör, för att förhörsledaren han tar 10 gånger så stort textutrymme som den han pratar med. Då vet man att då är det illa. Va? Mm. Utan det gäller ju att få den här personen att prata. Det kan vara svårt nog. Det är en knepig situation. Locka och pocka alltså, hellre än att skrämmas då? Ja, det är ju lagstiftning ganska bestämd. Va? Det får inte lockas och pockas allt för mycket. Va? Men lite vanlig sån där hygglighet eller att man pratar om något annat inledningsvis. Och så. Men det är inte lätt. Det kräver ganska speciella mänskliga egenskaper hos den som ska hålla förhöret, som inte är alldeles lätt att utbilda folk i. Det brukar visa sig ganska snabbt vilka som har fallenhet för det där. Skulle det passa dig? Ja, jag är faktiskt hygglig på det. Folk litar på mig. Ibland lite för mycket. Det beror säkert på mitt harmlösa yttre och sådär. Säkert. Jag tror jag skulle klara mig hyggligt, ja. Gå nu inte och fundera där hemma, utan passa på att skicka din fråga till Leif. Adressen finns på vår hemsida. Och nu är det dags, efter mer än ett år, att avsluta Leifs kriminaltekniska experiment. Ja, det var ju förra hösten som vi placerade ut 2 grisar i skogen hos Leif för att se hur kropparna påverkades. En fick ligga öppet i naturen och den andra grisen grävde vi ner. Och det dröjde inte länge förrän flugor och larver började göra sitt jobb. Och även andra djur var framme och tog för sig. Det här kadaver kommer då, om det får ligga tillräckligt länge, det kommer att spridas runt om i terrängen. Delar lossnar och släppas iväg och sådär. Och så i höstas var det dags att gräva upp den begravda grisen. Kriminaltekniker gick igenom platsen på jakt efter spår. Och några få rester hittades. En grisskalle, klövar och så plastsäcken som grisen var paketerad i. Och vi samlade ihop alla rester och säcken och körde det till Statens kriminaltekniska laboratorium i Linköping för att se om de kunde hitta några spår. Det kallas för kemiteknikenheten på fingeravtrycksgruppen. Och nu är vi i riskrummet där vi har den här ytan och kan ha lite större yta att vara på med sån här smutsigt material. Jag ska försöka lossa den delen av tejpen som sitter kvar på säckarna för att kunna kolla om det finns fingeravtryck kvar på klistersidan på tejperna. Sen fäster jag upp det på byggplast. Det blir lite lättare för mig att hantera då. Men det är naturligtvis bra med ändar. Troligtvis där man tar när man tar ifrån rullen, tänker jag. De här är inte så mycket klister kvar på, tyvärr. Det här är wet powder, en lösning som man använder för klisterskiktet på tejper för att kunna förstärka eventuella avtryck som sitter i med hjälp av tryck eller med hjälp av aminosyror som förstärker det. Än så länge har jag inte sett några tydliga fragment, så att än så länge ser det för mördarens del bra ut. Man är alltid ett öga för om man ska hitta någonting som inte ser ut som man tror att det ska göra. Hårstrån kanske som kan vara lämpade för DNA-undersökning eller något spännande som man kanske tror att polisen inte har märkt när de har plockat ner materialet.
Alltså här tycker jag mig se någonting som ser ut att vara den storleken från fingrar, men det är inga papillarlinjer, så det skulle kunna vara från ett par handskar om man har använt plasthandskar av något slag. Här har vi fragment av papillarlinjer. Papillarlinjer är där du har på fingrarna som sätter avtrycken och som utsöndrar olika ämnen som gör att vi kan få fram avtrycken. Det är ju inte mitt arbete att säga det, utan jag redovisar för polisen vad vi har hittat. Men det skulle kunna vara så att man har använt tejpen i tidigare skede innan man utför den här tejpningen på säcken här till någonting. Och då sitter fingeravtrycket kvar där, så att vi har fått fram det nu på änden av tejpen. Och här är det faktiskt möjligt att göra en identifiering på, en jämförelse mot misstänkt. Ja, ett fingeravtryck. Ja, inget dåligt avtryck heller. Nej. Men det där är både sökbart och identifierbart. Men det är ändå det som blir kvar av de här två grisarna. Brukar det vara så här magert? Ja, vars. Just det med att gärningsmannen har använt handskar och samtidigt tejpat den här förpackningen, det är inte ovanligt. Och då har det ändå hänt att man har hittat just enstaka avtryck. I något läge där så glömmer de bort sig. Så. Eller de kan använda tejpen i tidigare eller senare skede. Mm. Nej, tidigare skede naturligtvis. Och då kan det ha hamnat i ändarna på tejpen avtryck. Ja. Vad blir då nästa projekt, undrar man ju? Jag vet inte, jag funderar på det. Om man skulle göra någonting om blodballistiken, så hur blodpölar och bloddroppar ser ut beroende på den typ av våld som offret har utsatts för. Det, vet du, det där tror jag faktiskt vi har något på gång till nästa säsong. Ja, redan utan att fråga mig. Det är helt fantastiskt. Ja, men vi förstår vad du vill. Det finns oceaner av vetande som man kan hämta upp. Alltså. Ja. Du, Leif, snart så ska du faktiskt få berätta om det klassiska fallet som nu är det så kallade julmordet. Men först så ska vi påminna om att vi ju tidigare i höstas uppmanade kvinnor som blivit utsatta för hot och våld av män som de levt ihop med att kontakta oss och berätta hur de upplevt polisens bemötande och vilken hjälp de har fått. 250 berättelser har vi fått in och 4 av 10 kvinnor är kritiska till polisens bemötande. Polisen rådde med att inte anmäla. Han sa att det inte skulle gå till åtal och att barnen inte skulle vilja att deras pappa blev anmäld. Ja, då ringde jag polisen och berättade om de fortsatta hoten via mobiltelefonen och då fick jag svaret att de inte kunde göra någonting. Men om man skulle stå utanför min port, ja, då skulle jag ringa 112. Jag fick säga till den yngre polisen att han borde gå och hämta kameran och fotografera blodet och den krossade altandörren. Polisen plockade aldrig med honom. Han behövde sova, sa de. Jag blev tvungen att packa mina saker och hålla mig borta från mitt eget hem i nästan 2 månader. Polisen sa att hoten var så milda att han bara skulle få bränsle till att bli grövre om jag anmälde honom. Och då har vi en gäst här i studion, Lena Tysk. Välkommen. Tack. Du är chef på Rikspolisstyrelsen och du är också ansvarig för hur polisen arbetar mot kvinnovåld. Jag måste bara först fråga dig, Leif. Om vi nu ska sammanfatta kritiken från de kvinnor som har hört av sig till oss. Vad handlar den om? Jag tror att det som förenar dem är att de alla har fått sina ärenden nedlagda. Och med den här typen av ärenden som avser då sexuella övergrepp och väldigt ofta begångna i en relation som man lever i eller tidigare har levt i, så är det så att det är bara lite drygt 10% som leder till att gärningsmannen blir lagförd. Mm. Trots att gärningsmännen är kända och identifierade vid anmälningstillfället i ungefär 8 av 10. Och det är naturligtvis en källa till både oro och missnöje. Sen reagerar de också på polisens bemötande. Man till och med uppmanar dem att inte anmäla. Ja, precis. Och det får man inte. Alltså, det är mycket enkelt. Det här är en händelse som ska utredas. Man ska klarlägga vad som faktiskt har hänt i avsikt att få fram bevisning eller
motsatsen, att bevisning saknas, och den följer väldigt strikta och från början givna juridiska förutsättningar, lämnar ingen som helst utrymme för någon slags allmän social rådgivning i övrigt. Mm. Vad säger du om det? Alltså här kvinnorna upplever att man har bagatelliserat det de har varit med om, och att man till och med uppmanat dem att inte anmäla. Jag blir helt bestört. Det är helt oacceptabelt att göra så. Och de kollegor som har en sån attityd när de bemöter brottsoffer och såna här speciella brottsoffer som har gått igenom så mycket och som säkert tänkt mer än en gång innan de har gått till polis eller ringt. Helt oacceptabelt. De ska inte jobba med den här formen av arbetsuppgifter. DN gjorde ju en undersökning för några år sedan där man kom fram till att det vanligaste brottet som poliser begår utanför tjänsten, det är kvinnomisshandel. Mm. Hur ser du på det? Ja, det är självklart också helt oacceptabelt. Och är det så att man blir dömd för misshandel, så är ju praxis att man blir avskedad. Men påverkar det då attityden inom poliskåren, tror du? Nej, det tror jag kanske inte är den stora orsaken i alla fall, utan det är så, snarare så för kanske att man upplever. Det är ju väldigt tunga fall, och att man berörs av dem, och ibland så måste man brifa av sig för att kunna jobba vidare och orka med dem. Det tror jag är 60% av de kvinnor som har hört av sig till oss, de säger också att de utsatts för nya hot och våld även efter de har anmält. Så att gå till polisen, det är ingen garanti för att man ska slippa våldet. Ja, det är ju som sagt väldigt komplicerade brott, och i många fall så är det här ju, de är ju svårskyddade. Och det, självklart är det, har vi en hel del verktyg för att kunna sätta in åtgärder, men vi måste också sätta in rätt åtgärder, självklart. Rikspolisstyrelsen rekommenderar ju att polisen gör en riskanalys. Men stiftelsen Tryggare Sverige, som har granskat hur polisen hanterar anmälningarna om våld i nära relation, de menar att det är rena slumpen som avgör om kvinnan får det skydd hon behöver. Stiftelsen Tryggare Sverige, Magnus Lindgren. För att man från polisens sida ska kunna agera professionellt när en till exempel kvinna kommer in och anmäler på polisstationen att hon har utsatts för brott i nära relation, så måste man ju göra en professionell initial bedömning. Ungefär 40-50% av fallen kan vi se att polisen gör en form av strukturerad hot- och riskbedömning. I övriga fall så använder den enskilde tjänstemännen, mannen, sin egen magkänsla för att göra de här bedömningarna. Och den där med magkänslan, det är oerhört farligt, för om du själv som polis eller civilanställd har en dålig attityd eller kanske till och med själv misshandlar din sambo där hemma, då är det inte så mycket bevänt med den där magkänslan. Vi ska titta på de här riskfaktorerna som finns, och det handlar ju till exempel om gärningspersonens attityd till det inträffade. Har han en attityd som förringar eller förnekar det inträffade, förklarar det inträffade med kulturella faktorer? Är det så att han har tillgång till vapen? Har han haft kontaktförbud och överträtt det? Ja, det är riskfaktor. Vad krävs för att man ska bli bättre på att göra hot- och riskbedömningar? Vi har både lagstiftning, vi har kunskap, och vi har aldrig varit så många poliser inom svensk polis. Så vi har alla förutsättningar att bedriva ett professionellt arbete med frågor i brott i nära relation. Men det som saknas och det som brister, det är i första hand ledning och styrning och uppföljning av fattande beslut. Varför prioriterar inte polisledningen detta då? Grundproblemet är ju den kultur som råder inom polisen, där mycket fokus är på att reagera, agera på sånt som redan har inträffat. Att förebygga brott har inte samma status. Nu går ju polisen ut i stora annonser och uppmanar kvinnor att anmäla om de blivit utsatta för misshandel eller hot. Vad säger du om det? Jag är oerhört kritisk till den här affischkampanjen, för jag menar att innan man går ut till de som har drabbats av brott och talar om att ni kan komma till oss och anmäla det här, så ska man bedriva en professionell verksamhet. Svensk polis bedriver icke en professionell verksamhet idag när det gäller frågor om brott i nära relationer. Så det är falsk marknadsföring i många stycken. Och vill man hårdra det, så kan man faktiskt säga att det är egentligen slumpen som styr om man får hjälp, stöd och skydd efter att man har utsatts för ett brott. Ja, varför går ni ut i en så här stor annonskampanj och uppmana kvinnor att anmäla om ni inte kan garantera att ni gör en professionell riskanalys?
Upphovet till den här kampanjen är att minska det mörkertal, för det är ju enormt stort. Och det ser vi att vi gör med den här kampanjen. Vi vill också få fler vittnen. Och vi har sett den ökningen. Vi har ju en ständig ökande trend för anmälda brott i den här kategorin. Kvinnor tar då mod till sig, de anmäler. Är det inte ett dubbelt svek då om ni inte kan bidra med en professionell utredning och se vilka hot de här kvinnorna lever under? Det görs otroligt mycket bra arbete, och vi har ju satsat väldigt mycket på att utveckla metoder och annat. Och i det här inslaget så berör man ju riskbedömningarna då. Och vad vi kan säga så är det klockrent vad polismyndigheterna ska göra. De ska göra riskbedömningar i vissa utsatta brottstyper. Alltid, och man ska göra det under hela utredningarna. Det vi kan konstatera när vi följer upp det är att idag så har man satt rutiner på alla myndigheter för att göra det här, och man har gjort 3200 riskbedömningar under första halvåret 2012. Däremot så gör man inte alla de här brotten, och det är inte okej. Mm. Hur skulle du säga att man prioriterar de här utredningarna just när det gäller misshandel mot kvinnor? Ja, jag tycker nog att problemet är ju inte det goda arbete som görs, va? Utan problemet är ju att det görs alldeles för mycket dåligt arbete. Det är det som är haken. Där tycker jag väl inte att man har lyckats alldeles väl med att hålla undan den biten. Du har ju samtidigt varit professor på Polishögskolan. Ja, hur mycket har du lyft de här frågorna? Jag var aldrig aktuell i de sammanhangen. Jag håller några föreläsningar om saken, och jag har sagt precis vad jag säger här. Och det lyssnar man väl då till med ett halvt öre, och så händer ju överhuvudtaget ingenting. Så att du får leta andra syndabockar än jag. Jag har tjatat om det här problemet sedan mitten på 70-talet. Och då var det ändå så, för jag satt med i de här utredningarna, man skulle åstadkomma en förändring av lagstiftningen och därmed en förbättring. Att då var det ändå närmare en tredjedel, alltså 28% som lagfördes. Och sen efter alla dessa år av reformarbete under snart 50 år så har man lyckats halvera, mer än halvera den tredjedelen. Och det känns ju naturligtvis väldigt hårt. Varje år så dödas 17 kvinnor av män som de har haft en relation med. Anser du att polisen kan skydda kvinnor som utsätts för våld i nära relationer? Jag tror att rättsväsendet går bet på vissa av de här kvinnorna, för att det är så komplext. Vi har gärningsmän som är psykiskt sjuka, vi hittar inte alla de här sakerna. Men visst kan vi förebygga, och vi kan bli bättre, absolut. Absolut. Mm. Hur då? Vad ska ni göra för att bli bättre? Ja, vi har ju en hel del verktyg i vår låda. Det här vi har nämnt, det här med riskbedömningar, självklart är det en initial för att hitta de rätta åtgärderna. Vi har skyddspaket, vi har kontaktförbud, vi har samtal med att vad man kan göra själv och få en insikt i kvinnan, oftast kvinnans roll då, vad hon kan själv bidra med och såna här saker. Och till slut så har vi ju skyddade identiteter och annat. Man kan ju också döma en man till att ha fotboja som då har kontaktförbud. Ja. Men de här fotbojorna har ni inte fått fram på mer än ett år nu. Vad tänker du om det? Ja, det är ett arbete som jag mycket väl känner till eftersom vi gör det hos oss. Det är oerhört komplicerat, och man får inte tro att det är samma fotboja som man använder i kriminalvården. Utan den här lagstiftningen kräver enormt svårt. Så vi har haft väldigt svårt att hitta leverantör, men det har vi, och vi kommer att lösa det här under 2013. Och när kommer den? Till sommaren 2013. Mm. Just under juletider. Det är väl då det... Men vänta nu. Om de har gett sig fram på att ta koll på kvinnan, va? Mm. Då tar de av sig den där fotbojan. Eller de tar inte av sig den, och så går de dit och gör ändå. Va? Det är en falsk trygghet alltså? Ja, i den meningen. Är de tillräckligt bestämda i sitt uppsåt, då är det en falsk trygghet. Ja, det finns andra sätt faktiskt som lagstiftaren förfogar över. Och med hälften av de där dödsfallen du nämnde, som är drygt ett i månaden då, så tror jag att hade vi en genomgående kompetent polisorganisation för den här typen av brott. Mm. Idag är det så där att det är slumpens skördar som avgör. Får en bra utredare så går det väl, och får en dålig utredare så kan det gå alldeles åt hevigt. Va? Mm. Men med en fullödig polisorganisation där kompetensen är lika stor rakt över, så kanske vi ska kunna undvika hälften av de där fallen som vi nu har. Va?
Men jag tror också att det handlar om att hela rättsväsendet kraftsamlar, att alla instanser tar sitt ansvar. Det är hög tid att åklagarna tar sitt ansvar för det här, för att det är de som förfogar över utredningarna. Mm. Det är de som säger åt polisen vad de ska göra och vad de inte ska göra. Och de har en väldig förbläst för att på ett tidigt stadium lägga ner sådana här utredningar. Mm. Nu närmar sig julen, en lugn tid för de flesta av oss, men det blir också våldsamt för många. Det är en knepig tid. Ja, när det gäller den här typen av brott är det en synnerligen knepig. Värsta perioden. Mm. Ja, det vet du själv när du umgås med enbart familjen under en vecka. Att det festar ju på, även normala, hyggliga människor. Mm. Tycker att allt har sina gränser. Så vad är då din uppmaning till kvinnor som lever i den här typen av förhållanden? Att försöka bryta mönstret och att anmäla, självklart. Det är ett sätt att börja bryta mönstret. Det är invant och till och med kanske dolt för att man inte själv förstår att man sitter i den här. Och det är det vår kampanj handlar om, att försöka bryta mönstret. Och ert löfte då att bli bättre på att göra riskanalyser? Absolut, vi ska göra allt. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Ingen av er missade väl Leifs förtjusning förra veckan då han berättade om Revolver Harry. Och i kvällens historiska fall så dyker faktiskt Harry upp igen. Den här gången i en liten biroll. Vad kan vara lämpligare så här i juletiden än att berätta om det mest kända julhelgsmordet i svensk kriminalhistoria, som faktiskt drabbar ett så pass sällsynt brottsoffer som den italienske ambassadören i Stockholm som heter Ricci, och gärningsmannen är en landsman till honom. Han har kommit hit några år tidigare mot slutet av andra världskriget. Han heter Giuseppe Capocci. Och ska man beskriva honom kort så kan man säga att han är galen. Han medför fru och själv så tillbringar han den mesta tiden på olika svenska mentalsjukhus. Men sen på juldagen då 1947 så får han en idé, nämligen att han ska uppsöka den italienska ambassadören, sin främste landsman i Stockholm, för att framföra lite blandade budskap till honom. Så han sätter sig då på spårvagnen ute i Djurgården. För att där bor ambassadören nämligen. Han bor i en mycket stor villa som ligger mellan Skansen och Gröna Lund, skulle man kunna säga, vid ändarna av Djurgårdsvägen. Den heter Okill. På vägen ut i Djurgården så har hans hustru följt efter honom. Så hon står i närheten och iakttar honom för att se vad han nu ska hitta på. Italien är befriat från fascismen. Man firar jul, det är eftermiddag på juldagen. Man har bjudit hem diverse fina människor och sällskapet sitter där iförda frackar och dricker vin och umgås och äter någon slags sen sån här jullunch. Och då knackar det på dörren och ett av de här hembiträdena öppnar. Och utanför så står den här svårt förvirrade Capocci och vill komma in och prata med ambassadören. Ambassadören är på sitt bästa julaftonshumör, så han bjuder då in den här Capocci och han börjar då läsa upp diverse förvirrade meddelanden om Mussolini och sådana där saker. Och ambassadören tycker att det här börjar bli lite konstigt. Gästen är ganska besvärlig plötsligt. Den goda stämningen håller på att lägga sig. Han erbjuder Capocci några flaskor gott toskanskt vin och avsikten med det är väl att det ska bli en avskedsgåva så att de äntligen får vara i fred. Capocci befinner sig i hallen på Okill. Hans hustru har nu anlänt och också blivit insläppt. Hon sitter en bit därifrån och avvaktar situationen. Capocci, han säger att han ska, innan han lämnar ambassadören, så ska han visa en uppfinning som han har gjort. Och så tar han upp en sax. Och så bryter han isär skänklarna på saxen och så skriker han Churchills cigarr. Och så kastar han sig över ambassadören och börjar hugga vilt i honom. Tjänstefolk och lite andra brottar ner Capocci. Det använder polis och ambulans. Ambassadören dör, Capocci hamnar i finkan.
hustrun i tårar naturligtvis. Vi befinner oss på Bromma flygplats. Den mördade italienske ministern Alberto Bellardi Riccis stoft ska under militära hedersbetygelser föras ombord på det flygplan som sedan lyfter för ministerns sista färd till hemlandet. Korgossar och korsbärare företrädde Fader Fens från Marie Bebådelsekyrkan och den bortgångne ministerns änka Donna Giovanna Maria åtföljdes av sina båda söner. Sen kommer det här att få ett rättsligt efterspel och då dyker en av den svenska kriminalhistoriens legender, den största legenden av dem alla skulle jag vilja påstå. Han dyker upp på nytt och det är då chefen för statens kriminaltekniska anstalt, Harry Söderman. Han har nämligen fått för sig att det är någonting som inte stämmer med att Capocci ska vara ensam gärningsman och att han på detta enkla vis skulle kunna ta sig in på italienska ambassaden på Okil och komma i ambassadörens närhet och kunna mörda honom, utan Capocci måste ha haft en medhjälpare. Och enligt Harry Söderman så måste han ha funnits i det här sällskapet av julgäster. Så att på bästa sådana här Hercule Poirot-maner så låter då Harry kalla in de här bitterna. Så sätter man sig där i någon salong och sedan så börjar han en längre utläggningar där han då ska, och ömsom ska höra dem, ömsom kommer med olika påståenden i avsikt att i slutscenen då sortera fram den här medgärningsmannen. Det slutar med mer eller mindre kaos och framgången på den punkten uteblir, och den enkla förklaringen är naturligtvis att Capocci har gjort det här helt ensam. Hela den här detektiva seansen som Harry håller här, den tar åtminstone ett par timmar. Rättegången går något fortare. Capocci han åtalas och döms så småningom vid tingsrätten i Stockholm och överlämnas till sluten psykiatrisk vård. Men detta är det mest kända julmordet i den svenska kriminalhistorien. Julen är ju annars en tid då våldsbrottsligheten visar en ökning. Kanske inte så mycket beroende på goda toskanska viner som mera handfasta nordiska varianter som gör att de julfirande allt för ofta ger sig på de andra som de firar jul tillsammans med. Mm. Och vad hände då med mördaren? Ja, han blev ju utvisad, var ganska omgående och hamnar i Italien där han tas in på psykvården så att han dör så småningom på mentalsjukhus. Mm. Men Harry är ju helt fenomenal och i det här fallet är han ju helt gränslös. Jag tänkte att du skulle börja prata om honom igen. Han är ju helt gränslös. Va? Ja. Och han har ju 100% fel för en gångs skull. Va? Så det är inte en siffra som är rätt, men han vägrar att ge så. Ja. Det här ska liksom inte gå. Va? Det finns inte i Harrys bok. Det måste finnas någon medbrottsling i offrets närhet. Va? Han letar en konspiration där det inte finns någon. Nej. Och sen håller han på med det här. Och han har ju säkert läst Hercule Poirot, alltså Agatha Christies romaner om Hercule. Och de är ju, vad ska vi kalla det för, bröder i anden då. Ja. Men där är nog skillnaden mellan fiktion och verklighet att Hercule är nog lite bättre på sånt här än vad Harry är. Mm. I och med att han lever i fantasins värld och Harry vistas i verkligheten. Jag vet att du kan prata hur länge som helst om Harry. Ja. Vi får återkomma till det nästa år. Ja, det är alldeles för lite om Harry Söderman i sådana här kriminalprogram. Ja. Förra veckan på Lucianatten så brann Gävlebocken ner, får man väl säga, traditionsenligt. Och numera så är faktiskt den här Gävlebocken bevakad av en webbkamera. Och så här ser årets gärningsmän ut. Gävlebocken har ställts upp på Slottstorget sedan 1966. Den har brunnit 26 gånger. Ja, det har varit annat år ungefär. Ja, den har faktiskt klarat sig helt och hållet 13 gånger. Ja. Det är inte så ofta någon blir dömd. Nej. Men i år så brann den som fnöske, får man väl säga. Ja, det beror ju på att den är... Det är ju väldigt svårskyddad. Den är ju halmklädd den där, va? Den består av ett halmtäck och 10 000 sådana där halmstrån som
När de väl börjar brinna så går det fort. Va? För de är sin egen skorsten kan man säga. Va? Så det bara smäller till. Va? Mm. Och det är precis det vi ser på den här övervakningskameran. 2001 så var det en amerikan som dömdes. Han togs på bar gärning. Han fick betala 100 000. Ja, just det. Han trodde det var en lokal sedvänja. Va? Ja. Den där skulle man tända på. Han ville inte missa tillfället. Och han erkände glatt och villigt. Och han fick betala 100 000 i böter och skickades hem. Mm. Polisen utreder ju nu det här. Så att, har man några tips så kan man ju höra av sig. Ja, de här har säkert berättat för alla som orkar lyssna om vad de har hittat på. Mm. Men det här är ju då ändå känt i hela världen. Mm. Om du nu får spekulera lite fritt. Tror du att Gävle kommun gör allt de kan för att bocken inte ska brinna? Ja, om de är rena idioter så gör de naturligtvis det. Och då tror jag man ska kunna minska frekvenserna av bränder. Men PR-värdet är ju enormt. Va? Mm. I 9 fall av 10 där Gävle nämns utanför Gävle så beror det ju på att den här julbocken brinner. Va? Och det kan man rimligtvis inte vara omedveten om. Så att de här julbockspyromanerna har ju satt Gävle på världskartan. Och det skulle ha kostat, om man skulle ha marknadsfört Gävle till samma punkt så hade det säkert kostat 100 miljoner och betydligt fler julbockar. Ja. Du, det är snart dopparedagen. Ja. Vi brukar titta på kriminallitteratur och jag har faktiskt bullat upp här så du får följa med bort till julklappsbordet. Ja. Ja, här finns lite att välja på. Har du någon favorit som är värd att ge bort? Ja, i år har jag en. Det är Hannes Råstams dokumentära bok om fallet Thomas Quick. Ja. För den är mer spännande, långt mer spännande än en genomsnittlig deckare eller polisroman. Och den hör verkligheten till. Ja. Det är en mycket bra bok och förtjänar läsning. Man ska vara försiktig med sån här litteratur för att läser man allt för många så riskerar man sitt förstånd. Va? Alltså, det är så illa. Ja, det är faktiskt så illa. Och en annan som jag gillar, för att hon skriver på ett sätt som nästan inga deckarförfattare gör i en rent stilistisk mening. Mm. Att hon sen ska ta koll på alla i slutkapitlet, det har jag sagt åt henne att sluta med. Och det beror på att hon jobbade som kronofogd innan hon blev författare, som bär på en djup bitterhet förmodligen som tar sig det uttrycket. Hon kan inte tillgodose det i verkligheten som får göra det i fantasin. Och det är Åsa Larsson till Offer åt Moloch. Mm. Den kan man läsa utan att riskera sitt förstånd. Sen har vi mycket intressant. Det här. Ska vi kalla det för partsinlaga? Ja, visst. Det är väl skandalklappen för i år, inte? Ja, men den är ju utomordentligt intressant. Alltså det är alltså Hells Angels-boxen. Ja, just det. Ja. Den innehåller allt möjligt. Fotoalbum och lite annat. Och men du, handlarna vill ju inte sälja den här. Den sanna historien, den går ju säkert att få tag på ändå. Ja, men var det rätt att man inte säljer den i butikerna? Ja, det vet jag inte. Med tanke på all annan skit som ligger här, va? Och som är rent hälsovårdigt intellektuellt så är i alla fall det här ett intressant dokument. Och den kommer definitivt att finnas i min julklappshög. Mm. Det är väl fullt legitimt att denna världsberömda organisation får ge sin egen beskrivning. Mm. De finns ju faktiskt i verkligheten och också även i de fantasier som folk lever med. Och nu får de berätta själva hur de ser på sig och sin verksamhet. Och det är mycket intressant. Och du, flera av de här succédeckarna blir ju också kriminalserier på tv, på SVT nu i jul. Ja, i helgen så var det Odjuret av Hellström och Roslund. Ja, de tillhör ju faktiskt mina favoriter. De är kompetenta. Mm. Camilla Läckbergs karaktärer dyker upp i Fjällbacka igen. Ja, jag såg det. Ja. Och sen så har vi ju faktiskt En pilgrims död, en ny tv-serie som bygger på din romantrilogi om Palmemordet. Två utav tre böcker. Ja. Har du sett den? Nej, jag har inte gjort det. Vill du se ett smakprov? Ja, om du titta har envisa så. Ja. Jag vill hitta en ny vinkel helt enkelt från några kloka kollegor som kan se på det här med fräscha ögon. Gärningsmannen skjuter Palme, springer ner för tunnelbanan och upp för trapporna till Malmskillnadsgatan. Så
Så gott som halva jävla Sverige kände till Palmes vaga planer en 5-6 timmar innan han ens bestämde sig. Jonathan Paul Kressner, amerikansk medborgare. Du, han ser fan med bättre ut nu. Nu har ytterligare en kvart av mitt liv gått åt helvete. Du, Lars Martin Johansson, hur är han? Ja, det är en mycket bra polis. En av de bästa, skulle jag säga. Vad är han bra på då? Det mesta. Bland annat så har han flott en älg på under 7 minuter. Vi har fått i uppdrag att göra en översyn av registreringen av materialet i Palmeträdet. Ja, det var ju en jävla massa ord på en gång. Du lyssnar på det här, rakt och enkelt. Jag var med när det hände, 86. Ja, ni såg Rolf Lassgård som Lars Martin Johansson och Claes Malmberg som den odrägliga Evert Bäckström. Ja, vad säger de där? Ja, det är för tidigt att säga något. Ja. Nej, Mario Puzo, han skrev ju boken som låg till grund för den många gånger bättre filmen Gudfadern. Va? För att Puzos roman är med samma titel, det är en ganska usel roman faktiskt. Men sen var han då på pressvisningen av den här Gudfadern och då blev han var ju fullkomligt galen. Va? Och då frågade de vad han tyckte om filmen och då sa han att de hade förvandlat hans oxe till en buljongtärning. Mm. Och jag hoppas att jag ska slippa just den biten, för det måste vara mycket påtagligt för en så självupptagen person som en genomsnittlig författare. Ja, men är du alltså lite nervös här? Det är klart att vem vill se sin oxe förvandlad till en buljongtärning. Mm. Men jag väntar med att avge ett omdöme tills jag har sett det. Men rollbesättningen då? Vad tycker du om det? Jo, visst. Jag kan mycket väl... När jag ser Lassgård kan jag tänka mig att ungefär så föreställer jag mig min romanfigur. Mm. Och Bäckström då? Ja, tyvärr. Claes Malmberg, funkar det? Ja, det lilla jag såg. Så, han är ju precis så gräslig i mina böcker som han verkar vara i film. Ja. Men du har ju varit med om det här tidigare, att dina romaner blir film. Hur brukar det vara? Brukar det bli bättre eller sämre? Ja, det är ju en som jag är mycket belåten med av goda skäl. Där skriver jag nämligen manus också. Och det är Bo Widerbergs, Mannen från Mallorca. Mm. Och sen med de andra båda, det här är de äldre böckerna som skrevs på 70-talet, så är det väl sisådär. Alltså Profitörerna som Pelle Berglund gjorde, jag tyckte det var i den dokumentära genren en väl fungerande polisrulle. Mm. Sen den tredje, sisådär, Samhällsspännanden heter I lagens namn på bio. Det bästa jag har sett i den här genren, det är ju faktiskt Marchemains film om Laserman. Mm. Den är riktigt bra. Alltså. Mm. Internationell klass på den. En pilgrims död börjar sändas här i SVT den 13 januari. Och sedan 2 dagar senare så är vi tillbaka i rutan. Då blir det vår 6:e säsong, Leif. Mm, mm, mm. Och jag känner som något av ett livstidsstraff. Ja. Vi behöver lite julledigt kanske. Ja, jag tror det. Komma tillbaka med friska krafter. Ja, åtminstone lite nya krafter. Ja, det blir lite tjatigt så här års. Men då kanske bara återstår och säga god jul då? Ja, det tycker jag faktiskt att vi kan kosta på oss. Vi har ju förmånen att ha en högt begåvad publik. Mm. Vilket inte är givet alla program inom, oavsett vilken kanal vi pratar om. Högt begåvad, kunnig, engagerad. Det är vår lycka i livet. Ja, så från oss båda till er alla en riktigt god jul.